röst som gav sig av mot Gotlands kust. I främmande skogar och okända land berättas en saga med tärning i hand. Kom, kom, slut upp, hör legenderna som om allt det som gör att vi spelar gång på gång. Kom, slå oss följe, kom med på vår färd i Arkaniversums magiska värld. Hej och välkomna alla äventyrare, nybörjare som gamla rävar inom detta fantastiska lek som vi håller på med som är rollspel. Vi kommer ha vår andra session och vårt andra äventyr idag. Om ni inte har gjort det redan, klicka gärna in och titta på första avsnittet så ni hänger med på vart vi har hamnat och vart vi ska. Men jag ska göra en liten recap på vad som hände förra avsnittet. I förra avsnittet så möttes de här karaktärerna för första gången. Ni fick första anblick på varandra och ni fick första känslan av vem ni är, respektive individer, men också mot varandra. Och sen så hade ni en stor strid mellan svartalver och en ulvsryttare. Och det gick ju fantastiskt bra. Ingen kom ju ut särskilt skadad, förutom jorden då, som kanske fick en pil i benet. Men ni lyckades få fram en karta som vi ser här på Dimmornas dal och en liten statydel som är i av en sockel som finns här längst ner på kartans vänstra hörn. Och ni har fått höra namn som Lianara, Drakkejsarens hemlighet, hitta alla fyra delar. Där är vi vad har recapat och just nu har vi rört oss från Drakmarpasset och ner i en liten väg ner mot byn Utkante. Just nu så är det mörkt, det är inte mitt i natten men vi rör oss ändå mot nattens timmar. Och ni har precis kommit fram så att ni ser Utkantes liksom långa barrikerade mur som är gjorda av träpålar som sticker upp ifrån marken. Och ni har sett nu två stycken små utkiksposter som är precis framför vid de två stycken av stora trädörrar för öppningen av Utkanten. Då står ni någonstans här nere vid väderstrecken där nere. Så precis liksom ingången till Utkanten. Och det som hände senast var att ni hörde en röst som ropade ifrån en av dessa torn. Men ni har inte sett gestalten än, utan ni har bara hört ett gormande. Men vi hör inte vad den här personen säger. Inte nu, utan jag tänker att är det någonting ni vill reagera på innan? Ha? Du ropar ifrån dig. Ja. Ja, hallå främlingar! Ange namn och ärende, eller vänd tillbaks till skogen. Detta är en fridens och ärlighetens by. Ja, jag kan så stolt säga att jag heter Fnöskberga Grymskäft. Jaha, Fnöskberga. Och så öppnar han fönstergluggen igenom här. Och det är en väldigt underbeten man som är en av vaktpostpersonerna som sitter här ute och vaktar allt som är inifrån den här staden då. Och då ska jag plocka fram en liten persona här. Så att jag inte tar fel, för det finns två stycken som är precis likadana. Precis. Det är en karaktär med inte jättegrovt underbett, men ändå ett grovt underbett. Långt, brunt, lockigt hår. Ganska tjock näsa och har ett ganska gulblekt ansikte med en brun lång kappa och lite axelvaddar. Och han tittar ut. Jaha! Ja. Grymkäft, sa du! Ja, det stämmer alldeles riktigt. Ja, det har jag aldrig hört. Med knackelibong, kom tillbaks med dig! Jag måste bara säga att det var de
vackraste och kraftigaste undertänder jag har sett. Ja, tackar det. Ja, det var trevligt. Jag pressar mig fram bredvid. Thane är jag. Ja, vi kommer i fred. Vi söker bara vila här och att få söka information runt ett uppdrag vi är ute på. Ja, vad är det för uppdrag? Jag vet inte om jag vill om jag behöver berätta det. Jaha, om du inte vill berätta, då kommer ni inte in. Keala knuffar lite på Brine. Så här, hon är ju mycket större än Brine, så det blir liksom en knuff rakt ner på axeln. Det är min kära vän försöker säga här. Hej, Brina av Liljedalen heter jag. Det är ju att vi har ju precis startat det här äventyret, förstår du. Och det är lite svårt för oss att veta vart vi egentligen ska föra oss härnäst. Men vi tänkte att den här fantastiska byn som vi såg i fjärran kändes som en sån lugn och trygg fristad för oss att få börja tänka på vart vi ska härnäst. Och det hade varit väldigt trevligt att bara få ta del av allting som den här stan har att erbjuda innan vi ger oss iväg igen. Mm. Jorunna sträcker sig innanför sin mantel, plockar upp en liten påse med en sån här dragsko. Hon drar upp den, plockar upp ett silvermynt. Och säger, kastar lite i handen så här. Ja, precis. Mm. Hej, Jorunna blodshunger. Det hon försöker säga är att du behöver inte ställa till med något besvär om du släpper in oss. Den där gubben går inte. Det krävs mycket mer små pengar för att få mig att öppna dörrarna, det kan jag säga. Okej. Okay. Oh, det är svårt. Är det någon som har... Ja, men om det är så här då. Att jag vill be och få tala om för dig att jag är väldigt god vän med Leonora. Jaha! Varför sa ni inte det tidigare? Vad ska ni söka henne för? Ja, men du förstår, vi är så gamla vänner. Och jag vill så gärna återse min kära vän. Du kan gärna få slå för bluffa. Fy fan, jag är så dålig på det. För att se om du kan övertala eller bluffa igenom det att ni är goda vänner. 11-6. 11-6. Ja, vänner säger du? Ja, det är vänner och vänner. Ja, bekanta kanske. Men däremot så... Ja, bekanta säger du. Ni känner ju varandra ganska bra, eller hur? Ja, gud ja. Jag känner Leonora. Du hör henne. Ja, jag vet inte riktigt om jag håller till godo för ditt ord. Jag klarar inte av det här längre. Vi träffade på en mäster Vädelman på vägen. Ja. Han gav oss ett hemligt byte och bad oss leta upp Leonora. Det är därför vi är här. Vi skulle gärna vilja hålla låg profil fram tills vi vet vad som egentligen vad det här bytet egentligen är för någonting. Ja, det är mer som Alvin säger. Vad var det i bytet? Det är nog bara Leonora som får veta det för nu. Mm. Och jag vet inte om hon skulle uppskatta att du förstör det här för henne. Förstör? Jag är bara en simpel man som försöker beskydda den här byn från stråtrövare. Du är bara en simpel man. Ska du verkligen ställa dig mellan Leonora och hennes byte? Ja, du simpla man. Simpla. Simpla lilla man. Din simpiga lilla man. Han stänger fönstergluggen. Run mig! Och ni hör han trampa ner ifrån tornet, men det tar en liten stund. Och mellan det här så hör du Feng. Plocka fram lillen på... Ja, ekorren kom liksom uppkrypandes ur liksom din mantel. Jag tror vi har hamnat i trubbel. Ja, det ser ut som det. Vad ska vi göra nu? Ja, jag har ingen aning. Men kära du, vad var namn? Ragnar? Nej, vad fan heter du? Vad säger jag? Han frågar vad du heter. Jag heter... Knut!
Vad ska det betyda? Den heter Knut. Kan Knut klättra upp och hämta någon liten nyckel med sina gnagartänder? Dvärgen kom faktiskt med en god idé. Tror du skulle hjälpa oss att krypa upp här i någon av gluggarna och se om du antingen hittar en nyckel eller sätter öppna dörren? Ja, vad får jag för det? Du får alla nötter jag har i påsen. Jag tar fram en liten och... Liksom. Jag kan försöka. Ja, visst. Och så precis när jag börjar kläppna ner så öppnas en dörr genom tornet och en reslig man kliver ut och stänger dörren. Och går han fram till er. Förstå mig rätt. Jag tror inte riktigt att ni är några stråtrövare. Det ser inte ut så i alla fall. Men jag måste få veta varför ni är här och vad det är ni ska söka Leonora för. Då lovar jag er att jag kommer se efter er för all framtid ni är i utkanten. Visa honom vad som finns i bytet. Sett den här för kanske. Ja. Ni har drabbats av lockelsen, förstår jag. Nej, vi vill inte ha det. Vi ska ge det till Leonora. Hur fick ni tag i det? Ja, det praktiskt sett påtvingades oss. Vi har ja, ingenting med det här att göra egentligen. Var. Vi sötte på en mästerväderman på vägen. Han tryckte den i våran famn och bad oss ta den till Leonora. Det är en stor förbannelse. Jag tror inte på att ni är kapabla till att fortsätta med det där. Men jag borde varna er att vara varsamma vilka ni rör er med. Och den där. Men självklart ska jag hjälpa er. Och sen så stapplar han fram till dörren, så plockar han ur kedjan en liten stor ring med massa nycklar. Och så drar han fram en nyckel och så låser han upp och så öppnar han båda dörrarna. Och så vänder han sig ut och så gör han en liten släng med håret. Ja. Välkomna till utkante. Tack. Okej. Okay. Ekonom som precis började har stått och bara tittat så här. Så. Så ni rör er in i utkanten, så nu är ni liksom här framme. Och när ni börjar kliva in så säger han också till er att så här, han ropar till er: ja, om ni vill nå Neo Leonora och ja, henne i alla fall, då besöker ni trehjortarnas värdshus. Ja, det ligger i centrum vid portarna. Och det ligger här. Så det tre hjortarnas liksom värdshus är det stora värdshuset som är här. Mm. Sen har också de här portarna som är vid norra sidan. Och det här är värdshuset. Mm. Sen så finns det liksom allt att besöka och undersöka i den här stan. Mm. Ni behöver liksom vara nyfiket för att se vad som finns. Så att ni kan ju antingen röra er direkt i värdshuset eller utforska byn. Men det är kväll eller natt, har butiker stängt? Ja, alltså nej, tre hjortar har definitivt öppet. Men andra typer av butiker? Och... De är stängda för nu. Okay. Om det inte är så att ni försöker knacka på och de kanske alltså ändå öppnar. För att i den här stan så bor de ändå i husen som de jobbar i. De flesta. Man skulle också sova en natt då. Så för eran skull så skulle ni definitivt behöva att vila upp er under natten. Men det värdshuset är det enda huset som egentligen har någon slags både mat och sovrum. Men vi tar väl oss till trehjortar då, antar jag. Ja, gillar upp oss. Det har varit sover natt och börjar leta efter Leonora imorgon. Lite mat och mjöd också. Jag älskar mjöd. Hade suttit bra. Rör ni er upp mot värdshuset? Ja. När ni väl går längs med den här längan, så alla får slå en passivt slag för att upptäcka fara. Alla som inte är Thane
Och alla som inte är Brine får slå vanligtvis. Och ni två kan få slå med fördel. Mm. Okej. Okay. Gick inte. Nej, inte för mig heller. Jag lyckades. Jag fick drakslag. Jättebra. Jag fick också drakslag. Perfekt. Oh, herregud. Två drakslag på. Trea bästa. Okej. Okay. Så du märker av, men du märker av för att de märker av. Det ni märker av är att det flyger stora fladdermöss i en hord som flyger bort ifrån det här partiet. Så flyger det fladdermöss igenom den här. Mm. Och det är det liksom ni märker av. Och de är liksom ändå större än vad fladdermöss brukar vara. Mm. Och du märker av det för att de märker det. Ja. Och ni två märker av att en av fladdermössorna i deras munnar håller en liten pergamentrulle. Mm. Just det. Just det. Och då säger Kiala till Brine. Mm. Såg du också den där? Jag såg. Det är någonting. Jag har aldrig sett så stora fladdermöss förut. Fladdermöss? Fladdermöss. Fladdermöss. Vadå här? Mhm. Ja, sänk dig. Missar det. Okej, alla vänder sig till Jorun och säger jag har sett att du är helt okej med din båge. Ser du den? Där borta. Pergamentrullen. Ja, nu ser jag. Mm. Skulle du kunna försöka få ner den? Är det första vi vill göra i en ny stad? Ja, och sänk vampyrbebisen. I och med att ni fortsätter prata så flyger de bara längre och längre. Nej, försvinner de ju. Jag tror det var klokt. De ser ut att komma från tornet där borta. Mm. Jag tycker att jag är bra med min båge. Det tänds en låga i Brine. Mm. För en sån där mystisk sak, det kan man inte lämna i fred. Brine. Vi kan vänta tills imorgon. Ja. Men du vet att om du går så går jag också. Nej, jag tycker att vi går vidare till värdshuset. Ja, det tycker jag också. Jag följer med. Åh, jag börjar bli trött. När du väl står och funderar så känner du också en droppe av vatten. Och det bara ösa ner regn. Mm-hmm. Okej. Så... ni rör er bort till värdshuset. Mm. Härligt. Så ni rör er in mot den här lilla området här. Och det ni först märks av är att det finns det är som en liten U-formad del. Och att de här husen som ligger vid här både är flera olika. En av dem är en smedjehus. Byggnad och en är för bakverk. Och det finns olika, skulle kunna säga, shops som ligger runt här. Och värdshuset, tre hjortar, som hänger en stor skylt som hänger och dinglar i luften med det här ösande regnet. Och ni ser också en staty i mitten av den här torgplatsen. Mm. Kiala tittar på statyn och rör sig fram mot den för att se om hon vet någonting om den här statyn. Mm. Om jag kan slå ett slag för myter och legender. Ja, kan jag hoppa hennes slag? Ja. Wow, om ni går dit så och du hjälper till att försöka tunga till. Får jag fördel av det? Så får du fördel på slaget. Då lyckas det. Det ni ser i den här stora statyn är att du drar fram kartan och försöker titta och titta på den här statyn. Och det du ser är att det är samma delar utifrån kartan som är i statyn. Mm. Och du vet att det här är den forntida drakriddaren och drakkejsaren Eldain som är avstatuerad mitten av bytorget. Jag delar med mig av den här informationen till alla äventyrare. Mm.
Och det du vet är att på grund av din stora erfarenhet med riddargillet, eller inte med riddargillet, men det här gillet som du har varit krigargillet, så kan du definitivt känna att det här är något som du har blivit lärd och har läst mer av. Och att du vet att det här är som sagt drakkejsaren Eldain som styrde i dessa länder för hundratusentals år sedan. Och att den fortfarande statyn står kvar för att hedra den balans han förde till dessa delar av Dimmornas dal. Ja, och jag delar med mig av all info om den här statyn till alla äventyrare. Du lägger specifikt definitivt märkt till den hornliknande kronan som är längst upp på statyn. Just det. Och du har sett du har definitivt sett flera varelser som har haft liknande hjälmar, men inte just en kopia, men detaljer ifrån den har du sett, har du träffat på flera tidigare. Får jag veta vart? Nej. Du vet. Okej. Okay. Definitivt. Jag tror jag fattar vad du menar. Och den här kronan då, är den liksom gjord i statyn eller är den lös? Nej, den är gjord i statyn. Ja. Den är gjord i statyn, så allt sitter ihop. Just det. Så du berättar det för resten av... alla får veta. Men inte att jag känner igen det här, men bara vem det här är. Yep. Det här är Eldain, drakkejsaren som styrde i dessa delar och den här statyn står kvar för att hedra honom. Yep. Och som ni kanske ser på kartan så är det hans staty vi letar efter. Det är alltså samma, alltså den statyetten vi letar efter är... Det är likadan avbildning. En miniversion av honom. Mm. Mm. Det är det ni kan lista ut, i alla fall ifrån när ni tittar på kartan. Betyder det här att det här har någonting med drakriddarna att göra? Drakkejsarens hemlighet sa väl mäster... Ja, det gjorde han. Men om det här är... Om den här statyn föreställer drakkejsaren... Och statyetten är hans hemlighet. Jag menar, ganska narcissistiskt, men okej. kan vi alla slå för mytologender för att se vad vi vet om det här drakkejsaren sen innan? Eller är det inte någon chans att vi vet? Ingen av er egentligen vet något mer om just kejsaren. Yeah. Mm. Mer än det som alla vet kring det. Okay. Men jag skulle råda kanske att vara nyfiken på att om du vill göra det så kan du göra det. Då kan du slå för fördel på mytolegenden. Jag har inte så bra i mytolegenden. Nej. Nej, jag misslyckas. Nej. Du får i bakhuvudet en liten oro när du tittar på den. Specifikt bara detaljerna kring hur rustningarna och specifikt hjälmen har formats. Men du kan inte riktigt pinpointa varför du känner så. Ja, jag håller med. Det är ganska narcissistiskt att liksom resa en stor staty av sig själv så här helt plötsligt. Men, och sen är det en staty av honom som är hans hemlighet. Mycket det där med staty. Han kompenserar för någonting. Jag tror också det faktiskt. Men i vilket fall? Kanske... Jag vill träffa den här Leonara. Ja, men låt oss gå och titta vad som finns i värdshuset då. Mm. Härligt. Ni bust down the door! Nej, ni bustar inte down the door. Ni öppnar som vanligt dörren och det är muntra röster och musik spelas och det äts och det dricks. Och det första ni får se direkt när ni kommer in är en varmt välkomnande värdshusvärdinna som har silversvart hår som sträcker sig långt ner och hon har flätor på två sidor som ligger längst med och så har hon en läder
sån här, inte en som man har i köket, utan som en smedje kläder liksom, förkläde. Och en stor hammare vid sidan. Och hon kommer och välkomnar er. Vad roligt med nya bondiga äventyrare. Vagnhild heter jag och skakar hand med alla av er. Välkomna. Tackar. Gud vad trevligt. Ni ser att det är ganska tomt här. Och det ni ser också att det är ett fyrtal sällskap som sitter. Det ni kan märka av är att en av dessa sitter och bybor. En av dessa sällskap är en lite mindre tjej med svartblå hår och i silverrustning som sträcker sig upp nästan till liksom halsen, som en liksom sjal runt om halsen, och tydligt hakparti, väldigt trekantigt och så här Chad ja, väldigt skarp, svarta ögonglober, och ser ut att må, verkar inte ha det så trevligt. Och hon har en silverrustning på sig. Och resterande är bara massa bybor. Och några har liksom svarta kåpor på sig, några har kåporna av. Och sitter och myter. Hon satt själv. Men hon välkomna. Ja, välkomna! Jag bjuder ju självklart upp på mjöd och dricka. Jag tar det på huset. Slå er ner här. Och så slår ner er vid ett bord precis vid scenen där de står och står och spelar. Nu snackar vi. Jag kommer snart. Jag ska fixa. Är det någon som inte är sugen på mat och dryck? Nej, men snälla, vi har rest långt alltså. Då tar jag och gör det trevligt. Fem drycker och fem nygrillat kött. Jag kommer tillbaka. Förlåt, får jag följa med dig bara? Ja. Kan jag gå med henne lite grann så att de andra inte hör? Ja, självklart. Ja, förlåt. Jag skulle dels vilja fråga om det hade någonting annat än kött. Idag har vi nog inte något mer än bröd. Kött. Bitbröd, absolut. Jag har faktiskt fått in en ny batch av Plufsplytes nybakta bröd. Fantastiskt, jag tar en bit av det. Då fixar jag det. Och sen så har jag en liten mer angelägen fråga. Ja, okej. Okay. Och så tar hon med dig bakom liksom bardisken. Det kan vara så. Kan vara så. Mm. Yes. Jag skulle vilja veta om du vet någonting om... Jag söker en elementalistmagiker. Det skulle finnas en kraftig sådan i de här trakterna. Ja, det har nämligen precis bara för några dagar sedan inflyttat en ny magiker som bor i dessa områden vid tempelområdet. Som heter Rabindranath. Och jag vet inte riktigt varför han har tagit sig hit, men det kan vara nog den du letar efter. Vet du någonting mer om honom? Henne. Mer än att han ser ut att vara väldigt... vis och kan sin sak. Han har ett lugn i sig som vem som helst skulle kunna bli, som ett nyfött barns lugn. Jag tror att det är han du letar efter. Jag ger en stor klapp på ryggen. Och tack så mycket. Och går tillbaka och sätter mig till de andra. Ja, ni ser att Thane ansluter tillbaka till ert bord. Vad snackade ni om? Jag äter inte kött. Jag vill bara se om det fanns något annat att ta för sig. Okej, okay, absolut. Någon annan som har lagt märke till tjejen där borta? Jag pekar på tjejen i riddarrustning. Kiala, vad tror du? Ganska mycket. Mycket rustning för att sitta på ett värdshus. Mycket rustning. Vad tror du kommer hända? om du tror att du kan prata med henne så är jag beredd med... Jag menar, mitt käraste, är ju bra på att prata och vi borde ju få lite mer information om vad som händer i den här stan. Och så. Hon kanske vet vem Leonora är. Jorna? Shall we? Yes. Under tiden de går så tar jag fram lite nötter, en extra nöt och in. Så tjänar de för en tid. Jag och Jorna rör oss framåt till Kiala hänger också med. Jag, Jorna och Kiala. Jag sitter definitivt kvar. Jag sitter också kvar. Och
jag rör mig framåt mot henne någorlunda försiktigt. Och säger ursäkta. Förlåt, jag vill inte störa, men jag kunde inte undgå att se att du sitter här alldeles ensam. Är du också en äventyrare? Jag vill inte vara otrevlig. Men om jag sitter ensam så kanske det inte är så smart att jag vill ha sällskap. Självklart, självklart. Jag tänkte bara att... Vi tänkte bara att vi måste fråga dig. Vi är ju äventyrare. Och har färdats lång väg. Och lagt märke till att det finns stråtrövare i de här trakterna. Mm. Som du ser, varken jag eller min goda vän Brine här har ju någon form av tillräcklig rustning eller skydd. Ja, vi vill bara fråga dig, den där rustningen du har, otroligt ståtlig. Väldigt. Vart kan man få tag i en sån? Hon förnyser till lite grann och så säger hon: om ni försöker få en sån här rustning, då är ni nog på fel plats. Men jag kan i alla fall hänvisa bort till Hårde och hans sällskap. Eller också, självklart, bort till dvärgarna, Badinor och Okald. Mm. De kan kanske definitivt fixa till ert lilla problem. Mm. Tack så jättemycket. Tack. Jag heter Jorun, vad heter du? Ja. Bara innan vi skiljs åt. Skuggenlöv. Trilligt, trilligt att träffas. Nej, men... Ja, tjejer, ska vi ta och röra oss då? Väldigt trevligt att träffas. Keala lingers. Och tittar specifikt på rustningen för att se om hon kan... i egenskap av att vara riddare så vill hon se om hon vet något om den här rustningen. Vill du fråga eller slå för det? Slå för det. Absolut. För att du står du och rakt tittar på henne? Jag står och tittar rakt på rustningen. Ja, bara plain. Plain. Slå med nackdel för att du står så nära och för att det gör henne obekväm. Mm. Det här är två demonslag. Inte den smidigaste kniven. Alltså jag måste titta. Det här är två demonslag. Det är helt sjukt. Är det en på 20 gånger en på 20? Ja, de har rullat en procent. Första. Alltså. Vi hoppas att det inte händer mer. Hon... Du står och stirrar och blir nästan lite förförd av den här fantastiskt skickliga rustningen. Och du ser att du får en känsla av att hon böjer sig framåt och tittar på dig. Ja. Och säger: har du något problem med min rustning? Hon tar ett djupt andetag och sen så puttar hon bort dig, bort ifrån dig. Så att du nästan liksom faller, tappar balansen. Ja. Och det blir tyst. Och hon säger, hon går några steg framåt till dig ganska långsamt och tittar på dig och säger, och hon är lite kortare men hon tittar upp till dig och säger: har du mage att stå och glo ner den rena flammans väktares riddarrustning? Du ska ha klart för dig. Du ska ha klart för dig. Håller du ögonen på mig så är det, det sista du ser din förbannade varg. Och så spottar hon ner på dina fötter och så går hon därifrån. Ja. Jag antar att alla i universitet hörde detta. Det känns som hon pratar ganska lågt. Ja, ni hörde inte men ni såg. Vi ser att hon står och... Keala kollar, liksom, kollar på när hon vänder och sätter sig ner och så vänder hon sig till sitt sällskap och så här, sjunker huvudet och liksom går tillbaka lite så här. Jag tar emot hennes. Hon vill inte tass. Kolla på någon. Nej. Liksom utan är väldigt så där, känner sig otroligt utskämd. Jag tar tag i hennes plufsiga hand och försöker liksom bara: kom,
Du gjorde bra. Och Kjala säger till Brine, jag ville bara se hennes röstning. Jag vet, det är okej. Så jag antar att det där inte var Leonara? Nej, det verkar ju inte som det. Fick vi något namn på henne? Skuggenlöv. Skuggenlöv. Ganska arrogant tjej om jag får säga det själv. Jag tror inte att vi vill slå oss bekantskap med henne. Nej, det ska vi inte göra. Men Kjala, fick du veta någonting? Hon sa... Det var något om rena flammans väktare, rustning. Ja. Henne. Så fort när det här har tystnat ner sig och musiken kommer upp igen och muntra samtal förs, så kommer Vagnhild fram och säger jag måste ursäkta er för Alfilia. Hon kan vara lite bitter ibland. Men hon är en stammis här, så om ni inte vill ha mer bråk så råder er att komma hit när hon inte är här. Men nog med det! Mjöd och kött och bröd till alla! Okej! Får jag bara fråga dig när du ändå är här? Självklart! Vi är på jakt efter en Leonara som skulle hålla till här. Vet du om... Och så är det en av hennes servitriser som kommer bakom ryggen. Och så säger hon... Hej! Hej och välkomna! Vilka är det här, Vagnhild? Och så här, det här är några av våra nya äventyrer. Här har vi Brine, och vi har Jorona, vi har Thain, vi har Tröskberga och Kjala. De har precis kommit hit ifrån, olika platser, förstår jag. Hon säger, jag kan ta det här bordet. Och så säger hon, självklart, det här är Annabelle. Vårt fantastiska servitris. Jag ska lämna er. Och jag har lite andra saker att göra. Så vi hoppas att vi syns sen och trivs med mjödet och maten. Och om det är så att ni behöver sovrum så är det bara att stanna kvar. Då finns det en trappa upp. Och så betalar ni nu när ni går ut för dagen sen på morgonen. Tack, kära du. Annabelle alltså. Vad kostar ett sovrum? Ett sovrum, det kostar, och så drar hon upp en liten bok och bläddrar. Och för hur många är ni? Fem stycken. Fem stycken. Och hur länge vill ni stanna? Det är bara en natt som behövs. Tack. En natt som behövs. Ja, då tror jag det kostar så mycket. Det tror jag ska ligga på sovrum. Och så läser hon längs med en till. Så, kött? Nej, inte för den. Nej. Hon är lite ovan, men också lite... Det känns som att hon är ny på jobbet. Ska vi se, fältkök. Jag vet inte, jag riktigt hittar. Nu ska vi se här. Ett silvermynt per person. Tackar. Jag tänker att vi kanske ska stanna över natten. Det är nog lika bra. Då kanske du skulle kunna registrera det i boken att vi stannar. Ja, självklart. På vilket namn? Ja, du kan ta... Liljedalen, Brine av Liljedalen. Liljedalen, självklart. Och så skriver hon ner Liljedalen. Försöker hon göra stämningen bättre. Vad beger er hit till dessa områden? Vi söker en Leonara. Leonara? Ja, jag har hört namnet, men jag har inte något jag känner igen. Sådär. Jaså, för vi det var någon som sa att hon skulle vara här, nämligen. Jaha. Ja, jag har hört att hon brukar besöka, men jag har inte sett till henne. Jag vet att Vagnhild har sett, men inget mer än så. Vagnhild? Var kan vi hitta Vagnhild? Det är värdinnan. Vi har precis pratat med henne. Var kan vi hitta Vagnhild? Nästberga. Hon står där och så pekar hon lite förvirrat. Ja. Får ursäkta min kära vän, han... Han har druckit mjöd. Ja, som sagt, ja. Han dricker mycket mjöd i sina dagar. Men hur kommer det sig att du är här, Anna? Jag tillhörde faktiskt det heliga sällskapet, sanningens sällskap, som kämpar för att bringa fortidens artefakter och förlorade kunskaper tillbaka till människorna. Åh, vilket ärverk. Och sen så går hon närmare er och så säger hon mer seriöst... Prosit. Ursäkta, prosit.
Förlåt, det är ösregnat. Jag förstår. Du är inte så van vid detta regn, förstår jag. Nej. Hon läser liksom innantill i en lapp. Och så drar hon bort lappen och så kastar hon den och så säger hon: ni verkar vara kapabla äventyrare. Vill ni hjälpa mig med en sak? Ja, du borde få berätta vad det är först. Ja, jag försöker faktiskt finna de förlorade statuettdelarna för drakkejsaren Eldaine. Är det sant? Jag är här på spionarbete. Så säg inget till Vagnhild. Vi har inte hört något om detta. Kan du förklara lite mer? Ja. Hon berättar om sägnen om Umdurman. Svärdet Umdurman smiddes av drakkejsaren Eldaine för hundratusentals år sedan. Då världen var ett slagfält för drakar och demoner. Det är en livets klinga och skapat för att upprätthålla balansen mellan drakar och ordning och kaos. Det är ett vapen för det fria folket som ni verkar vara. Och för de obundna ödena mot urtidens grymma makter. Men i fel händer blir Umdurman ett eländes vapen. Ett redskap för de demoniska krafterna och för att förinta allt liv som finns på denna jord. Efter Eldains död dömdes därför svärdet i en krypta. Och för att öppna kryptan så krävs dessa fyra statuettdelar. De har spridits ut i Dimmornas dal på olika platser. För att beskyddas. Så att inte fel händer kommer i godo för dessa statuettdelar. Och du råkar inte veta ungefär vart de här fyra delarna finns? Jo, jag har en första snyft om vart de skulle vara. Och så drar de fram en papperslapp till dig och säger: här, det är Riddes rös. Och hon ser också att du har en karta. Jag kan visa på kartan vart det är. Ni kan se att det finns en järnskog som ligger här borta. Och Ridders rös är en plats som ligger ovanför järnskogen. Och som är i en sunkmark här. Här sägs det ska finnas en öppning ner i ett grotttunnel. Till riddarfruns sal. Och i riddarfruns sal ska de ha gömt en dessa statuettdelar. Och vad exakt är det du vill ha vår hjälp med? Om ni hjälper mig att hitta dessa statuettdelar så belönar jag er med 50 guldmynt var. Låter som ett väldigt bra förslag tycker jag. Vad säger resten? Jag skulle vilja ha en liten disposition. Ett litet förskott på betalningen. Du kan börja med att fylla i att vi redan har betalat det där rummet. Ja, självklart. Ja. Ingen fara. Ja, det går på mig. Tack så jättemycket. Taget. Vi hjälper dig, Anna Ben. Men innan vi går... skulle jag vilja fråga, jag har en gammal släkting här i byn som jag skulle vilja säga hej till medan jag ändå är här. Hon heter Leonara. Ja, hon jag som vi pratade om. Ja, jag vet faktiskt tyvärr inte var hon befinner sig. Tror du att Vagnhild kanske vet mer? Jag tror det. Vad sa du, Brine? Vagnhild. Vi träffade henne tidigare.
flätorna. Ja, Flätilda. Ja, Magnhild. Magnhild. Ja. Keala vill dock fråga. Annabelle, vi hjälper dig. Absolut. Men jag hörde något för första gången idag som inte klingar bekant. Rena Flammans väktare. Ja. Är det här något du känner till? Ja, det är ganska känt i alla dessa länder. Det är en religiös grupp som försöker också få tag i Umdurmans svärd. Och vad sker om de får tag i det? Jag har ingen aning. Jag vet att de är på jakt efter den. Och jag vet att det är flera som är på jakt efter den, så vi borde skynda oss. Okej. Okay. Men Annabelle, vi godtar ditt förslag och vi kommer absolut att göra allt i vår makt för att hjälpa dig, självklart. Du verkar vara en redig tjej, så att, det är klart att vi hjälper dig. Hon sträcker fram en hand. Jag tackar så mycket. Självklart. Ni jobbar för en god sak och för att sätta stopp för ondskan som lever i Dimmornas dal. Ni måste också veta att vid tempelområdet så ligger kryptans öppning. Mm. Så när ni väl har fått alla statuettdelar, så möt mig vid kryptan. Absolut. Jag kommer att försöka och hämta in resterande statuettdelar. Men jag kan inte lova att det kommer gå fort. Jag är bara en simpel servitris. Nej. Men med de orden ska vi... Ja! Ja. Tack för det här, Annabelle. Vi ses. Vi ses. Ni äter upp i goda vännerslag och ni dricker den goda mjöden. Bandet har precis börjat sluta spela, går hem för dagen och ni reser upp en trappa i detta värdshus för att gå och lägga er. Och det finns en korridor med olika dörrar som ni tar in i varsin dörr. Och tar och sover under natten. Om det inte är någonting ni vill göra innan ni går och lägger er. Brine vill gärna stanna kvar efter stängning och försöka få tag i Vagnhild igen. Och jag skulle gärna vilja säga ett ord till jurorna innan vi går och lägger oss. Vi börjar det här. Ska vi höra det här eller inte? Jag tror inte. Eller... Så vi stannar kvar utanför i korridoren? Jag tar tag i dig innan du går in. Jag måste bara... Vi blev avbryta så hastigt när vi möttes. Jag måste bara fråga... Du har träffat Fnöskberga förut. Vad handlade det om? Nej, det var väldigt, väldigt kort. Det var verkligen bara ett kort möte. Vi råkade vara på samma bar vid ett tillfälle och ja, han är en dvärg. Inget mer än så? Nej, inget mer än så. Godnatt, Jorna. Godnatt. Går in i mitt eget rum. Yes. Kan jag se Vagnhild någonstans? Ja, hon står och plockar undan i baren. Och jag går fram till henne och rycker henne i skjorten. Ursäkta mig. Ja, hej. Ja, hej. Jag har bara en liten fråga innan jag och mitt äventyrsgäng går och lägger oss. Det var ju nämligen så att vi letade efter Leonara. Och jag har hört att hon brukar... befinna sig här. Har du någon mer aning om vart vi skulle kunna få tag på henne om vi ger oss ut efter henne imorgon? Jag kan hjälpa er med det mesta. Men jag har ingen aning om vart hon är eller vad hon gör eller varför hon är här. Hon är väldigt anonym av sig. Men du känner alltså henne? Jag vet att hon börjar... att befinna sig i det här värdshuset. Men hon verkar vilja vara väldigt ensam och anonym. Och jag respekterar det. Absolut, absolut. Det ska man göra. Men är det så att du vet om någon annan som vi skulle kunna prata med om Leonara? Hon wandrar off med blicken lite som att hon liksom nästan zonar ut. Och försöker verkligen tänka. Och hon står en liten stund, men hon återkommer till dig och säger: jag vet inte riktigt om
alltid är rätt tillfälle eller rätt tid. Det enda jag vet är att hon håller sig med ett rövargäng. Och de håller jag mig definitivt borta ifrån. Och jag skulle råda dig att du gör detsamma. Hon håller handen för hammarens handtag och man hör liksom lädret klämra åt. Mm. Och så säger hon: men om ni någonsin behöver hjälp så kommer jag att kunna göra det jag kan. Självklart. Sov så gott. Ses på morgonen. Och med ett obekvämligt liksom säger hon också: sov gott du med. Jag går upp och lägger mig igen. Mm. Förmedlar du det här? Om tid går och det är morgon. Mm, just det. Men nu ska vi sova, eller? Ja, precis. Ja, men så här. Jag går och lägger mig och på morgonen så recapar jag det jag fick höra av Vagnhild under kvällen. Mm. Är det något särskilt som händer nu under att tiden att, alltså under tiden vi sover? Nej, under tiden ni sover så får ni ändå en längre vila. Mm. Så den längre vilan som ni får gör att ni kan återhämta flera poäng. Mm. Och det som gör att det är en lång vila, och då kan ni göra att under en lång vila läker det alla KP och alla VP som ni har förlorat och alla tillstånd. Mm. Så om ni har det så kan ni göra det om det är så att ni inte har kvar det. Ni har vilat en lång och behövlig vila under kvällen. Oh ja. Och ni alla vaknar upp till en bra morgon. Mm. Och jag skulle vilja först koppla in dig och se vad du gör på morgonen när du vaknar. Du har ju också fått komma ihåg den här lappen som du fick av Annabelle. Ja. Där det finns information kring just den här platsen Ridders Rös. Mm. Så om du skulle kanske vilja läsa upp den för som att du läser det i huvudet. Ja, gör det. Kolla här då. Kollar du nu? Ja, jag är det då. Brine vaknar upp trött och groggig från en väldigt tung natts sömn. Och det första hon gör är att hon slår upp fönstret i rummet och tänder sin pipa för en liten morgonrök. När du tänder din morgonpipa, kan du slå ett passivt slag för att upptäcka fara? Absolut! Älskar att upptäcka fara på morgonen! Misslyckas totalt. Du tänker att det här är en bra dag. Det här är en så bra dag. Oh, jag har precis fixat lite nytt tobak med lite lavendel i. Det är lugnande och härligt. Har du fått det från Fnöskis? Kan vara att han liksom lavendel. han har dealat med lite lavendel. Ah, ja, precis. Ah, precis. Där tycker jag. Får vi bestämma när vi vaknar? Jag kommer koppla separat till varje person. Aha, okay. Och Brine sitter fridfull och tittar på den här lappen som hon har fått av Annabelle. Hit om järnskogen finns en ohelig plats där väldiga stenblock sträcker sig mot skyarna. Mm. Platsen kallas Ridders Rös efter den mörkrets riddare som fjättrades av gudarna då världen ännu var ung. Det sägs att han begravdes levande i röset, tillsammans med sin familj, sina tjänare och alla sina rikedomar. Brynen tar ett till liten puff på pipan, släcker elden. Stoppar lappen i fickan och tar sig ut från rummet. Härligt. Jorna, hur ser din morgon ut? När jag vaknar känner mig ganska pigg och utvilad. Hade varit trevligt med rök nu på morgonen. Men det får vänta till senare.
Ja, oh, men jag känner mig rätt pigg ändå. Sträcker lite på mig. Känner in kroppen. Har hon en... Jag har ju en liten morgonrutin. Jag har ju en morning routine. Jag har ju såklart flätat mitt hår innan jag gick och la mig. Eller är det så att Jordan har kort hår? Alltså hon har en ganska rufsig lugg, men jag vet inte vad hon har under. Jag tror definitivt nej, att hon har det. Hon kan precis. Hon har sånt var som det kan hon verkligen ha. Ja, det går jättefint. Så jag har ju flätat mitt hår över natten för att så här... Vem har sagt att man inte kan vara jägare och lite classy på samma gång, liksom? Så jag drar ut min fläta, ruskar ut mitt hår. Går upp och ser mig om. Ser att det står en liten emalj... Vad heter det? Alltså ett handfat. Precis, som ett handfat i emalj. Med vatten bredvid. Och tvätta mitt ansikte. Ja, precis, hur gör man? Så. Ja, show your morning routine. Ja, jag visar på rutinen nu. Hej och välkommen till Jonas morning routine. Hi and welcome to morning routine. Ganska dumt egentligen att jag tog ut flätan först. För att den ska man ju ha... Det här var för länge sedan, vi hade liksom inte koll. Ja, precis. Det var liksom innan Vogue. Ja, men kör en liten yoga session på morgonen kanske. Hon är ju en smidig tjej. Ja. Nog om det. Beger sig ut från sitt rum. Härligt. Mm. Thane. Thane vaknar upp på golvet. Han har ju inte, golvet? Han har inte sovit i en säng sedan han var barn. Mm. Liksom. Oj, vad intressant. Det visste jag inte. Så att det är dels det att han känns mer bekväm på golvet och dels att Knut har ju tagit sängen. Ja, precis. Förstås. Han sträcker sig så här. God morgon. God morgon. Jag har inte sovit så här gott på flera år. Nej. Det är ganska skönt när det inte regnar på en under natten. Jätteskönt. Du har väl lite möjligtvis en litet morgonsnacks. Du som SL får säga till när det här kostar med en matranson. Men jag slänger iväg en nöt till. Han hoppar upp så här som katter brukar göra och fångar en luft. Och så börjar han springa upp och sätter sig på fönsterkarmen. Och så här. Ja, jag tror att vi ska ge oss ut idag. Stor dag idag. Stor dag idag! Räcker fram han då. Då vill jag att du slår ett slag för slå ett slag för bestiologi med nackdel för att se om han blir din kompanjon. Okay. Jag är ganska bra i bestiologi. Ja. Vi ska hålla tummarna. Det ska vara under 12, det ska vara 12 eller lägre på båda. 13 och 11. Nice. Du sträcker ut din hand och kan han pressa klättrar... slaget. Alltså du kan pressa slaget om du vill, men det är ju väldigt för att hålla flavorn av pressat kommer jag inte göra det. Bra. Okay. Så han klättrar upp på och så liksom lägger sig i handen. Oh, that's so cute. Fan vad gulligt. Vill du följa med mig idag? Oh ja. Jag har inget bättre för mig. Och sen så tar han och röfsar bort sig från morgonfrukosten och så klättrar han upp på axeln och så sitter han där. Gott. Så jag kommer att be dig i situationer där. Ja. Och då kommer du få han som, om det lyckas så kommer du få han som kompanjon med dig. Yes. Och ni ber ut. Härligt. Fnöskberga, hur vaknar han till morgonen? Ja, spännande. Han ligger en sån här klassisk liksom, men då äldre version av sån här serie, liksom mössa. Ja, en sån nattmössa. Nattmössa. Och så ligger han där med sin minnesök. Och så väcker han sig själv när han snarkar. Så han ligger och så reser han sig. Och varje morgon så gör han liksom så här zumba-rörelse med höften. Oj! För att vakna. Mm. Tänka på att värma musik. Det är bara liksom en sån här
Vad heter när man gör såna här cuts i filmer när det bara är massa montage. Det är ett montage i olika vinklar där ja precis. Man ser hur han liksom står där och kanske gör squats med yxan liksom längst fram och hoppar liksom X-hopp men de blir ju liksom han är inte så bra på att hoppa så det blir jättesmå. Okej, en ny dag. Nya möjligheter. Härligt. Alltså jag älskar fiskbärja. Härligt. Så vaknar. Du vaknar och sen så du klär på dig och drar dig ut. Rustning på. Han har gjort allting in the nude. Härligt. Allt i the nude. Härligt. Jag för 'cause I'm nice. Så får du ett slag med fördel när du vill göra för hoppa och klättra eller något akrobatiskt. Alltså. För vad är det för, har du läderrustning eller är det bara läder? Ja, precis. Mm. För du har ju läderrustning på, du har inte tagit med dig dina liksom riktiga rustningar på dig. Precis. Så men du får bara så här, du kan skriva ner att du får ett slag på någon av dina liksom smidighets akrobatiska ämnen eller färdigheter, så får du ett fördel på det för att du liksom morgonyogade runt the joints liksom. Du har alltså och du ger dig ut och Kiala. Ja, Kiala, hon vaknar av att hon, ni vet som när hundar när de drömmer att de springer. Så hon ligger i sin säng på sidan och så här benen liksom börjar så här. Och sen så liksom i sin dröm så krockar hon plötsligt puff, och vaknar då av det som en klassisk hund sådär. Och är väldigt så där omtänknad och bara liksom, och tar sig ut ur sängen och hon är ju så stor och klumpig liksom så det är verkligen så poff, poff och hon är verkligen så här. Inte en morgonvarg. Och så går hon till spegeln så här och kollar på sig. Och så har en sån jävla störig lock här. Ah, bara, det är en sån här rese... Vad heter den här filmen? Stighelmer. Ja, en Stighelmer-lock. Ja, som bara... Pjong! Och ser den i spegeln och liksom... För vanligtvis så täcker hjälmen det. Men hon har ju inte hjälmen på sig nu. Så hon går till emaljebaljan där. Och tar lite vatten så. Och så tittar hon i spegeln och så här. Och den lägger sig och sen. Och så står hon med det ett tag. Men det vill inte lyckas. Bad hair day. Bad hair day for Kiala. Men hon tar i alla fall på sig sin plåtrustning, alltså sin brynja. Mm. Men har hjälmen i sidan. Mm. Och så går hon till dörren, en sista titt på den där locken. Nej, det får fan vara. Och så går hon ut ur rummet. Ni alla går ut exakt samtidigt. Det öppnas som en sån här Scooby-Doo. Ja! Alltså hörni, vad har jag gjort på morgonen? Alltså jag har ju suttit och kontemplerat har jag gjort, ska jag säga er. Ja, den här lilla lappen som Annabelle gav oss igår. Jag tror vi ska hålla hårt i den. Är det någon som skulle vara känna sig manad att dra sig till Ridders Rös idag? Absolut. Ja, vad tror ni om det? Absolut. Är det så att vi vill ta en vända i stan på förmiddagen? Jag skulle behöva köpa lite förband och sånt där. Jag säger inte det, inte lite. Shopping? När du säger det så hör du nedan från trapporna. Ja, om du behöver förband, ja då kan du gå bort till tempelområdet för Rabindranath. Tack! Tack. Varsågod! Behöver ni färdkost? Ja, ja! Om det bjuds! Självklart! Vapen och rustning då? Nej! Okej, men vi tar en liten tur på stan innan. Mm. Ni rör er ner för trapporna och det står färdiglagad mat i knyten som ni plockar med er en var. Thanks, ni kan plocka ner plocka på er två stycken ransoner mat. Ja, titta. Vardela.
Och hon står liksom som en sån här liten mamma som säger, har det så bra på jobbet. Okej, jag ser Kalanka där på julafton, den här liksom plocka. Och så är iväg. Och så viftar med näsduk. Hon viftar med näsduk. Och ni rör er ut ifrån värdshuset och det är en strålande och solig dag. Och ni kommer ut och det är full rulle på stan. Det är just här i byn. Det är folk som rör sig ut och in ifrån affärer. Och det är ett gott humör under dagen. Men det är, ni såg ju bara som sagt Vagnhild och resten av de som här är ute. Men ingenting märkligt. Var vill ni bege er i så fall innan ni drar iväg? Vad finns det att göra här i stan? Det som finns är att ni vet att det finns tempelområdet. Ni vet att tempelområdet har öppningen för kryptan. Och att det finns också en magiker som ni hörde nedanför som Vagnhild ropade upp på. Som finns i det området också. Som tydligen kan sälja bra förband. Och resterande av de här är bara en massa affärer som man skulle kunna besöka. Det ena av affärerna så står det då alla har också såna här träskyltar. Så ena står det så här nybakt bröd och ena står det verktyg och andra necessiteter. Och det är liksom det känns som att man kanske hör hemma i vissa av de här affärerna och så. Men alla affärerna är i tempelområdet? Nej, de är här runt. Okay. Och tempelområdet är liksom här. Där det bara är en massa ruiner ifrån ett tempel som har varit förr. Men jag är intresserad av att gå till någon slags smed. Smed, häden. Ja. Keala också. Ja, självklart. Smedjan som ligger tror jag precis mitt emot värdshuset. Jag ska ha en dubbelkoll så att jag vet att det är den. Ni kan säga att Thane drar sig mot tempelområdet för att hitta, leta upp den här magiken. Ja. Så jag ber mig själv, antar jag. Det är om du vill. Jag skulle föredra det. Du kan ju definitivt säga det till. Ja, så Thane säger till de andra att jag tänkte att jag drar mig bort till tempelområdet. Och besöker den där magiken. Jag följer med dig. Nu är det äventyr. Jag skulle föredra att gå ensam den här gången. Inte något problem med dig, men... Men vet du vad? Vet du vad? Problem med mig. Jag fattar. Vet du vad? Gå själv. Du behöver inte min hjälp. Du klarar dig själv. Det är helt okej. Brine. Thane skakar på huvudet och går. Okej då. Ja, det är klart. Vad vill du göra då? Jag vet inte. Köpa tobak. Okej! Koppla bort från er och vi fokuserar på Thane som rör sig bort nedanför staden och upp för en lång stentrappa som du kan märkas av har varit en lång liksom stentrappa upp till öppningen för det här tempelområdet och rör dig in här. Och du kan se längre bort att där den här magiken skulle bosätta sig är lite vid det här lilla huset som det ryker ur. Lite längre bort. Och du rör dig bort dit. Om det inte är så att du vill utforska tempelområdet innan du rör dig. Varje steg kommer närmare så börjar pulsen gå upp. Och det blir tyngre och tyngre att gå. Jag går liksom så sakta jag kan och tittar runt så mycket som möjligt. Bara för att sakta ner farten när jag faktiskt lyckas ta mig dit. Ser jag någonting? Ska jag slå någonting när jag ändå går på vägen? Något som är värt att nämna? Nej, inte om du inte rör dig in i liksom själva tempelöppningen här. Liksom. Ja, nej. Så pass målmedveten är jag nog ändå. Så att jag samlar kraft. Jag samlar kraft och går sakta men säkert mot. Du ser som sagt ett litet skjul som man ser har byggt själv. Det är plankor som är lite på olika sätt försökt spikat fast, men det blir ändå en boning och det röker just nu ut ånga ifrån en vedspis som han ha,
har fått fram för att försöka få in värme i det här huset. Och, du rör dig upp. Tänker du att du öppnar direkt eller knackar på? Nej, jag tänker att jag vet det, pulsen bara ökar och ökar och börjar svettas och jag skulle vilja knacka på, men jag tror att det här är tungt nog för att krävas ett slag för att lyckas med. Slag för bara ren psyke för att se hur det går. Misslyckas. Du får definitivt ett tillstånd för det här, den här psykiska påfrestningen. Så att då blir du, vad är det för tillstånd på psyke? Rädd. Men jag skulle definitivt säga att du inte springer därifrån. Men du fastnar ändå precis i liksom mellan handen och dörren. Och du börjar nästan hyperventilera. Liksom, du vet inte riktigt, du får känna att du börjar svettas och behöver nästan sätta dig ner på någon av stenarna där utanför. Och när du väl försöker gå ner och sätta dig så hör du bara en varm och len röst säga: det är inget farligt. Det är nästan som att det är en större röst, men att det kommer inifrån. Att det ekar ut till dig. Okej. Okay. Så de orden har jag ändå gett mig kraft. Och jag vänder mig om och lägger handen på dörrhandtaget och öppnar. Precis när du öppnar så säger den här rösten: tiden är inte inne. Vi kommer att mötas och jag har väntat dig. Men tiden är inte inne. Samla mod, samla kraft. Återkom nästa dag. Jag kommer vara här och vänta på dig. Fane, Phoenixvinge. Jag på de orden så slår jag igen dörren och vänder om. Och börjar först gå och sen bara springa därifrån. Liksom så fort jag kan. Tillbaka mot torget. Vi kopplar bort det från dig en stund och går tillbaka till... och då sa jag till henne att hon kan vara ekonomiansvarig, men jag vet inte liksom, det här liksom är vargar och sådär och hon kan inte räkna ordentligt. Så det, ja. Men du kanske är intresserad av en business tillsammans? Skulle absolut kunna vara. Har du startat affär någon gång tidigare? Du är jägare, va? Jag antar att ni bara står på torget. Mm. Ja, precis. Ja. Vi har nog liksom... Jag vet inte, står vi och tar en rök? Ja, verkligen. Får man smaka lite? Ja, okej. Okay, för fan, det är lavendel. Vill du den så? Det är lugnande för stjärnan. Bra grejer. Det är bra. Ja, nej, det har bara mest varit liksom småhandel med byten som jag har fällt. Förstår. Inget stort. Inget organiserat. Nej, precis. Men jag tänker att om det någonsin skulle vara så att du är intresserad av att starta business så är jag kanske din tjej. I just might be. Okej, Jorna. Kul. Brine. Kul. Jag gillar det här. Vart kommer du ifrån förresten? Ja, det var länge sedan jag var hemma, vet du vad. Så att, jag brukar inte prata så mycket om vart jag kommer ifrån. Utan jag har varit på fri fot så länge. Jag känner att nästan överallt är jag hemma. Jag vet inte om du känner igen den känslan. Nej. Inte? Tyvärr, nej. Ja. Jaså, och vart är du ifrån om att fråga? Jalvedala. Aldrig hört talas om. Nej, det är långt bort. Är det så? Ja. Har du familj där och sådär? Ja. Några du saknar? Ja. Det gör jag. Men ja, jag är här för deras skull. Det kommer att bli bra. Varför är du här? Jag reser ju med Kiala och jag har ju rest med henne i nästan 2 år nu faktiskt. Min tanke är att jag ska försöka samla på mig så jävla mycket guld, va? Så att det bara rinner ur fickorna. Och sen ska jag åka hem.
Men jag kommer inte göra det innan alla fickor är överfulla. Och det får du inte säga till Kiala, för att... Nej, hon tycker just den här liksom approachen som jag har med det, det är lite jobbigt. Men... Står du här och lyssnar? Nej, vi är väl på väg till smeden. Ja, ni är på väg till smeden. Ja, perfekt. Ja, så du behöver inte säga det till henne. Liksom, utan det är mitt lilla uppdrag som jag har för mig själv, så att säga. Du vet. Var 20 går i släkten. Så. Men jag skulle aldrig skälla från dig liksom, eller någon annan här, utan ni är ju... Not you guys, love you guys. Älskar er. Som sagt, du behöver inte säga det till någon annan. Nej, absolut inte. Mm. Du och Kiala, hur träffades ni? Ja. Pratade faktiskt om det här om dagen. Förstår du? Man skulle kunna säga att Kiala är min enda beskyddare. Jag har alltid tänkt att jag skulle vara mig själv, förstår du liksom. Alltid varit så. Men jag kan säga så här att jag befann mig i en jäkla knipa. I en riktig knivig situation. Och helt plötsligt så står den här stora fargen framför mig. Och där och då så hade jag inget annat val än att följa med. Bokstavligen. För hon grabbade tag i mig med sina jättestora labbar och drog in mig under armhålan, och sen så bara sprang hon. Och jag kände där och då att det här kommer bli en ofantligt stark vänskap. Var det rätt i också? Det var för 2 år sedan. Jag skulle aldrig släppa henne för livet. Hon är en sann vän. Och jag har inte haft så många sådana. Så det är så vi har den just nu. Haft det sedan dess. Men är det så att du känner någon här i gruppen som tidigare? Ja, fin. Ja. Ah. Mm. Och hur träffades ni? Ja, sen. Ja. vi träffades egentligen ganska kort. Jag var ute i skogen och jagade i vanlig ordning. Sen plötsligt så dök han bara upp, så stod han bara där. Det var nära att jag... att han blev mitt byte. Men det gick bra. Han är lite för naiv för sitt eget bästa. Ja, jag vet inte. Han känns lite aktsam, så att säga. Jag vet inte riktigt om... Aktsam? Ja. Han stod mitt emellan mig och en älg. Jag hade kunnat skjuta honom. Om det är någonting han inte är, så är det... aktsam. Nej, men du måste driva med mig. Skulle han stå mellan dig, redo att bli skjuten? Ja. Jorna. Men så här. Han är ju vegetarian. Jo, tack. Mm. Ja, han vill ju försöka dölja det, va? Men det har liksom inte gått så bra. Nej. Jag vet inte riktigt, okej. Vi är lite olika på den fronten. Ja. Och det hela urartade till en diskussion. Mm. Det var en diskussion. Mm. Men jag vet inte. Jag gillar honom ändå. Ja, om man står... Om man kan ställa sig framför din båge, så att säga. Någon slags tillförsikt. Ja, jag tyckte liksom att det var strongt. Mm. Alltså... Visst, jag förstår inte hela grejen med vegetarianism, men jag kan liksom respektera någon som verkligen står bakom, någon som verkligen står för sina värderingar, oavsett vad. Och du tycker alltså att Zain är en sån person? Mm-hmm. Trofast. Mm. Och etisk. Mm. Mm. Kan vara så att jag kanske har missbedömt hans person lite grann. Mm. Vadå? Har inte du fått den uppfattningen om honom? Nej, jag
jag vet inte riktigt. Jag känner inte Tain så väl, så jag kan inte riktigt uttala mig. Men nej, om jag ska vara ärlig så gör väl inte jag det heller. Nej, men vet inte, det är någonting i hans person som inte riktigt klickar med min. Och jag har lite svårt liksom när folk inte kan stjäla saker. Jag skulle säga bejaka, men absolut, absolut. Vi kanske ligger lite långt borta från varandra på spektret, men vem vet. Någon annan gång kanske det är han som ställer sig framför mig i en svår situation. Man vet aldrig. Man vet aldrig. Mm. Intressant att höra, Jordan. Trevligt. Vi får se. Det kan bli en vän av Fein också till slut. Och Brine tar upp en till tobaksbit och trycker i och börjar göra små rökningar. Härligt. Fantastiskt möte. Vi kopplar bort till Snöskberga och Kiala för en stund. Ni drar er direkt in på smedjan som är här. Och det är en större timmerbyggnad som de har skapat själva. Och det du kan märka av det är att, Frönskberga, är att det här är ett jobb av dvärgiskt folk. Och du känner definitivt att här kan jag få till mig en samling av historier och möten med släktet från Färjärran land. Och du vill bara in. Och så går jag mot dörren. Vem är det? Du öppnar och det du ser är först är en stor disk som kommer längre fram. Och du ser att det är alltså eld som spricker upp ur en, ur en, vad heter sån här, blåsbält. Någon står och försöker skapa i nya vapen. Och det första du ser är en dvärgisk kvinna med lockar, otroligt långt hår och ett skägg som delar sig i tre delar så här. Och har såna här guldringar införda i de här skäggdelarna. Med ett stort leende. Och säger... Ah! Kiala ser på ungefär så här. Ja, det är ju en av mina släkten. Och jag springer fram. Och så gör jag en släkthälsning som vi brukar göra i min familj. Så man drar upp den andra tröjan dit så här. Och daskar så här på sidan. Och så gör jag detsamma för dig. Välkommen! Oh, tack så mycket! Trevligt! Ja, jag heter Okald. Ja, och jag heter Fnöskberga Grymkäft. Ja, Grymkäft! Oh. Det jag har hört talas om. Från bergen jag fjöv över norr. Ja! Oh, vad trevligt! Välkommen till Dimmornas dal. Ja, tack så mycket. Vad var ditt fulla namn? Kan jag snälla få? Bara Okald av Kummerbergen. Kummerbergen, säger du? Ja, jag är av släktet ifrån Kummerbergen. Herre tid, hur mår din gamla mor? Ja, hon är död. Hon är fortfarande död. Ja, jag beklagar. Men jag lever mig så bra som det går. Ja, vi gör det bästa vi kan. Vi lever ju inte kvar i våra forntida berg. Men vi jobbar hårt för att komma tillbaka. Vi gör vårt starkaste och bästa. Ja. Och hon tar händerna i dina händer. Vi håller ihop. Jag sätter panna mot panna på henne. Jag såg till den sista dvärg. Och till den sista svettdroppe som rinner. Så håller vi ihop. Vi gör väl det. Och så släpper hon iväg och säger. Jaha, och vad kan jag stå till tjänst med? Ja du, det är så här. Att nu bär det inte sig mycket bättre än att jag har hört talas om en drakkejsare. Ja, jag undrar om du kan hjälpa mig med att smida tre pilar som skulle kunna penetrera en drakes skinne.
Jag är inte så dum på hantverk själv, så kanske vi kan hjälpas. Har du material för det? Jo, ja, absolut. Ja, det enda som... Och hon liksom drar fram en stor pappers... nästan papyropappers liksom del och drar fram en fjäderpenna och doppar den. Och, ska, och så börjar hon skriva ner. Ja, vi skulle behöva det här trädslaget. Vi skulle behöva, fast det har vi. Och sen så börjar ni snacka med... Och det du märker av är att de börjar snacka ihop sig direkt om hur de ska få ihop de här pilarna. Mm. Det lägger till märke till att bakom det här så står det en ganska bastant dvärg med en dvärgisk hjälm och ett röd skägg som bara sträcker sig. Det är både med mustasch och skägg som sträcker sig ner. Han är ganska påklädd, nästan så här vinterklädd och står och slår hammaren mot ett städ och försöker skapa någon slags svärd och låter... Mm. Men han försöker hålla sig för sig själv. Mm. Vad gör Kiala? Det är ganska du är också ganska stor för den här byggnaden, så du försöker liksom nästan böja dig över. Det är liksom Kiala är ungefär så här böjd och liksom axlarna så. Och går fram till rödskäggsdvärgen för att det här... Går du bakom liksom disken eller ställer du dig vid disken? Jag ställer mig vid disken. Jag går inte bakom ännu. Nej. Jag går fram till rödskäggsdvärgen. Jag vill inte störa deras fantastiska möte. Ja, och så ska vi behöva sån här drakpil. Vi måste smida det mest vassade, vässade udd som vi kan göra. Och så då går hon fram till disken då vid den här rödskäggdvärgen och Kiala är ju inte så bra på det sociala och eftersom han är så mitt uppe i sitt, det enda hon kan komma på för att få hans uppmärksamhet är att göra så här. Ja, han fortsätter att slå på städet och gör från sig ett Kiala gör ett litet högre. Och han gör ett ting. Så lägger han ner hammaren och så tittar han på dig och du ser att han nästan får inte upp ögonen för all ånga och värme som han har jobbat i. Han har liksom nästan tätat ihop ögonen och han har stora liksom spetsiga röda ögonbryn och han tittar på dig och så pratar han i något uråldrigt dvärgisk språk. Och rasistar, Harish. Förstår du vad jag säger? Så vänder han sig om och fortsätter. Och Kiala som är så här super insjunken så här, vänder sig om till Fnöskis och bara... Ursäkta, Fnöskis? Ja, då man behöver... Nej, ursäkta, vi är lite upptagna här. Vänta, du är på din tur. Så om du bara fixar en otroligt vass svärd eller något slags metalliskt så kan jag skapa tre pilar åt dig. Men det kommer ta att du behöver fixa det materialet till mig. Vilket material specifikt pratar vi om? Något otroligt vasst. Duger det med den här? Och så tar jag fram min yxa och är på väg att slå av en ände på det. Nej, inte det. Du ska behåll yxan. Ja. Det visste jag. Ja. Om du hittar vid ridders rös så finns det ett svärd som riddarfrun har använt. Om du kan hitta det och återge det till mig. Stycken fantastiska drakpilar! Ja, må våra fäder se över dig. Ja, Fnöskis, om du är klar här. Ja. Så pekar hon på röd skäggsdvärgen. Han verkar inte prata det allmänna språket. Nej, han pratar dvärgiska. Exakt, det är min poäng. Och jag skulle också behöva lite... Ja, en uppgradering kanske, eller ett nytt vapen som... Ja, jag har en ordbok här om du vill. Den här dvärgiska kvinnan kommer och försöker liksom ställa sig mellan er. Ja. Jag tänker mig att jag kan sköta allt
prat om så. Ja, han är en väldigt respekterad man i utkanten, men han gillar att hålla för sig själv och sina stenar och verktyg. Och det respekterar jag. Skulle jag kunna få veta om han smider svärdet åt någon speciell eller om svärdet behöver hitta hem? Inget speciellt så, men... hon ställer sig och tänker lite. Nej, inget speciellt. Är det ett starkt svärd? Oh ja. Här är det inga små mynt eller små stenar eller små svärd som skapas. Och... det är i bästa skick! Eller hur, Okald? Och så säger han längst bak. Mikaela gör igen. Ja, nu får ni prata snällt med mig. Och vad behöver jag göra för att få tag på ett sånt fantastiskt, underbart smidigt svärd? Ja, vad kan du betala för det? Och så börjar hon le lite extra. Ja, det var en bra fråga. Jag har inte mycket till mynt, så om jag skulle kunna stå till tjänst med något. Och hon tittar lite på dig, Fnöske, och säger... kan du förklara att vi gillar helst betalningar? Jag tror du förstår. Fram med pengar. Jag tror jag förstår. jo, men allt jag har är 3 silvermynt. Du förstår... det kommer du inte långt på. Nej. Och så slår varandra liksom på bordet. Om du inte kan skaffa fram 12 guldmynt, då har vi ingen affär. Nej, då har ingen affär. Med min hjälm. Din hjälm? Den är värd 100 guld, förstår du. Då är du inte värd svärdet, tror jag. Om du inte vill ha något personligt smidet, så vill jag inte ta emot det. Vi är hederliga köpmän och kvinnor. Men 100 guldmynt, jag vet inte, då är inte du värd ett 12-myntigt svärd. What the f*** do I do? Men är det så du säger att du tycker att hjälmen är för värdefull för att hon bara ska få ett litet just svärd? Det, ja. Just det. Makes sense. Aha. Ja. Har den det? Alla föremål har ett värde. Är alla föremål har värde. Wow. Vi ska ju till ett röse med massa pengar. Exakt. Keala tar med sig den här infon i alla fall. Och säger, du får verkligen ursäkta min framfusighet. Nej, det är ingen fara. Jag är bara så glad att se en annan dölje i dessa områden. Och jag vill gärna hjälpa till dig. Det ser ut som att ni är goda vänner. Ja, vi är goda vänner. Jag som sagt är en hederlig köpkvinna. Och det respekterar jag. Så jag får nog tänka på saken och komma tillbaka. Men för att veta om... ja. Hur starkt är detta svärd? Som man smider nu? Uh-huh. Bara något hobbysvärd. Jaha. Men det är starkt, men du förtjänar bättre. Och vad förtjänar jag? För 100 guldmynt skulle jag... Vänta ett slag. Och så går hon tillbaka och pratar med Okald på något dvärgiskt språk. Mm. Om du vill lyssna så kan du höra att de pratar om att... jag tänker mig ett tvåhandsvärd, men det bästa smidet. Hans Okald säger, jag kan fixa, men ge pengar. Hennes hjälm, och så ser du att hon pekar på den igen. 100 guldmynt. Oh ja, det kan jag fixa. Och så går hon tillbaka. Ja, om du vill ha ett... tvåhandssvärd i det bästa smide, då kan jag göra någonting för dig. I utbyte mot hjälm. I utbyte mot hjälm! Det är hjälp.
Och detta svärd, kan det fälla den största av orker? Du skulle till och med kunna hugga av de värsta demonerna i dimmornas dal. Hon räcker över sin hjälm. Så här. Hon lägger en hand på hjälmen och tar ner den. Om du kommer tillbaka inom 4 dagar, då har du ditt svärd. Och då tar jag gärna emot hjälmen. Tackar, tackar. Jag tror att du behöver, och du känner att hon går, övergår till och med ett glatt till ett mer oroligt. Jag tror att du behöver hjälmen om du ska färdas i dessa fält. Mm. Och Kjala lyssnar på det och tar på sig hjälmen på direkten. Och sen så lägger hon en hand på, hon når liksom inte upp, men hon lägger en hand på magen. Ja. Och så säger hon så här, hon säger något. Rasira. Fruskis. Vad säger hon? Du skulle ta dig lugnt på din färd och se till att hålla hjälmen på om du vill ha huvudet på. Till vårt nästa möte. Okald! Gå till arbete! Och han slänger iväg svärdet som det vore liksom luft. Och så börjar han plocka på sig handskar. Och så slänger han in något metalliskt i den här öppna elden och börjar pumpa in. Och elden flammar upp. Jag är glad att göra affär med dig. Namn? Kjala Ulvir. Kjala Ulvir, och hon tar fram fjädern och så driver hon ner. Och Fnöskberga Grimskift. Och om ni någonsin behöver hjälp i strid, då kommer vi till hjälp. Och jag är bara en hand, ett rop eller en bön bort. Och hon drar fram handen som hon ska göra ett handslag. Ja. Slå för uppträda. Nej! Med fördel, för att det är en dvärg. Ja, men det hjälper inte så jävla mycket. Om man säger så. Åh, snälla. Jag vill. Ja! Och då drar ni fram nästa som med Arnold i den här filmen. Är det Predator, va? Där de drar fram händen och så gör de ett riktigt... Och du ser liksom hur musklerna bara... springer. Yeah. Han hoppas verkligen att vi fick det där på film. Jag tänkte också det. Det fick vi va? Och sen så beger ni er ut. Mm. Och ni återsamlar er 4 in i mitten vid den här byn. Och ni ser Thane komma tillbaka. Springer han fortfarande eller går han? Han har nog börjat sakta ner om att komma bort. Han går och ni bara tar in att Thane kommer tillbaka. Har han fortfarande tillstånd? Han har ett tillstånd, men det är ingenting som ni direkt kan märka av. Okay. Utan han har... han ser ut som vanliga Thane, men han försöker att maskera det faktum att he's been gone. Liksom. Mm. Han åter får till er. Och ni möts igen! Jaha, ja, Thane. Hur gick det på dina strapatser, Alena? Ja, det gick sådär, han var inte hemma. Jag får väl besöka honom när vi kommer tillbaka. Jag förstår. Någon annan som har hittat någonting värdefullt? Vi har fixat mer tobak. Och börjat prata om affärsplaner. Ja. Och jag hittade familj. Oj! Kjala så här tittar lite awkward och så här vet inte hur hon ska göra, så hon så här slå för psyke. Så hon så här klappar så här med sin stora stora tass. 15 mot 12. Du börjar gråta. Oj. Faller in i Kjol. Okej eller? Ingen aning. Hjälp! Nej! Klappa på. Nej, inte så hårt. Mjukare. Och så blåser jag ur näsan. Och så kommer det en massa snor. Det är bara att ta. Det är bara att ta. Det är superbra.
Okay. Oh. Yeah. Jaha, ja men ja. Vad fint Snöskberga. Mm. Härligt att höra ändå. Kiala, hur har det gått för dig då? Jag önskar att vi är tillbaka här inom 4 dagar. Då ska jag ha det bästa av Svärd. Okej. På kartan såg det inte ut att vara väldigt långt. Så förhoppningsvis om ingenting går fel. Så lär väl inte det vara omöjligt. Om inget annat så vet vi att vi har en god natt som här. Så. Oh ja. Ni står och försöker återhämta er och du har fallit in i Kralas armar. Du försöker ändå hålla dig till sans för att inte visa dig svag kring resten. Och ni har haft ett otroligt bra samtal och rökt på den här tobacken. Det är lite så snurrigt. Ja, lite snurrigt. Vi har utgå från att vi har skaffat lite tobak även fast vi inte. Ja, eftersom att ni inte gjorde det nu så kan det vara ni kanske köpte lite tobak och någon. Skriver jag det här bland mina små saker. Ja, gör det. Säg, lägg en ranson tobak. Som ni kan använda. Och i detta liksom möte så hör ni och ser ni en man springandes i trasiga kläder, stripigt hår. Han viftar upp händerna, han säger: slutet är nära, slutet är nära, ondskan den kommer. Och han bara kutar igenom hela byn och han kommer liksom borta ifrån den här upptrappningen och bara kutar rakt igenom platserna. Och ni ser också att han springer iväg och vid en av de här husknutarna så ser han att det står en samling av människor iklädda svarta kåpor och skrattar mot honom när han springer. Dåre! Hör någon säga och sen så går de tillbaka och pratar med varandra. Kiala vill springa efter honom. Ja, precis. Har han försvunnit eller? Han kutade så fort. Okay. Om du behöver springa så behöver du slå för nackdel, för han sprang så otroligt fort. Men jag vill ändå göra det. Yes. Vad är det jag slår för? Är det rent... Slå för... Är det fysik? Eller? Nej, men slå för... Det finns ju inte direkt någon sprint eftersom att du är... men du kanske kan slå för... och nej, slå för fysik. Fysik? Ja, ren fysik. Men okej. Lyckas. Ja, du, nej, vänta. Du, jo, jag lyckas på du, båda. Du börjar liksom sprinta på alla fyra. Och hoppar på den här grabben som sprang där. Hoppar på honom. Ni liksom åker med längs med gruset. Mm. Han säger, släpp mig! Släpp mig! Och så försöker hon liksom hålla om för att bara lämna. Släpp! Du får inte tyst på honom utan han bara gormar och gapar. Ja, så Kiala liksom ställer sig upp och vet att det finns kanske andra som är bättre på att lugna ner folk där bak. Så att hon liksom men skyndsamt så här, går hon tillbaka till gänget. Samtidigt som du går tillbaka så ser du, så får du också lite sällskap av de här gruppen av människor som stod i den här husknuten och så ställer de framför dig så här: men släpp honom! Han har bara fått för sig något. Ja, men man kan väl... Det är en hjälpande hand så. Han behöver ingen hjälpande hand. Han behöver någon där ovan som säger till honom: släpp honom. Du ryter ifrån. Mm. En av dem lägger handen precis innanför kåpan. Ryt en gång till. Varje fåne. Jag tar ett steg emellan. Vi menar inget illa. Vi är bara inte härifrån. Vad handlar det här om? Ja, utkantes fina gäster, ser jag. Ja. Och vad vill du då? Jag vill ingenting. Jag vill bara veta var han springer ifrån. Ja, det vill väl också jag veta. Är det okej om vi frågar honom innan vi släpper honom? Försök du, jag tror inte han kommer få ett ord. Och sen så ser ni igenom den här lilla... det är en som står liksom längst fram och sen så är det folk som står bredvid honom. Och igenom så går det... kommer det fram en anka. Oh my God. Iklädd en svart... Vår första agga! Iklädd en svart kåpa liksom. Kan du inte visa upp honom hur han ser ut? En svart kåpa och med gula ögonglober, en lång gul näbb och han är liksom hunched back och han går fram och säger:
Ja. Ordna dig nu, så ja. Säger han till han som står och skriker från det här gänget är. Jaha, har vi ett ny besök i utkanten förstår jag. Ja, men vi är på väg härifrån. Ja, jag förstår det. Ni kanske inte ska sätta er fot på den här platsen och mera om det inte så att ni håller er för er själva. Du kanske inte ska flaxa runt. Lägg en hand på Fnöskis. Bara så du vet så kan jag inte flaxa. Jag är Anka. Men du kanske inte ser det. Du kanske har dålig syn. No. Dvärgskum. Stelt. Ja, precis. Vi bara står och tittar på varandra. Ja, verkligen. Han håller fortfarande sitt fokus på dig. Ah, okay. Vi menar inget illa. Vi gör ingen... Vi vill inte starta bråk. Vi skulle vilja ge oss av. Bra val. Och om jag ser er något mera i dessa områden så håll er för er själva som sagt. Vi vill inte ha något osagt mellan varandra. Vem är det vi skulle ha någonting osagt mellan, min bästa herre? Ditt namn? Mitt namn? Om du vill så veta så heter jag Kvassimund. Kvassimund? Ja. Är det något fel med mitt namn? Nej, det är bara bra att lägga saker på minnet. Ja, jag förstår det. Och du och ditt gäng, är det så att vi har något otalt? Ja, jag kan ju fråga han här uppe. Ja, du, Butter. Har vi något otalt? Och så ser han ställer sig för ja, om inte du vill det. Och så knäcker han till fingrarna. Och tittar ner på dig. En halvling i dessa områden. Ska du ha någonting emot mig? Nej. Ja, jag förstod väl det. Jag vill bara veta vilka det är som talar. Ja, ser du inte det? Är du också blind jämfört med dvärgen också? Och så han vände sig över det. Behöver du kanske glasögon, lilla dam? Jag bryter in. Och lägger en hand på den här mannens underarm. Och säger, förlåt. Vi menar verkligen inte att störa er. Vi tycker bara att ni verkar vara ett... stiligt gäng. Slå för övertala. Oh shit. Coming through with charm. Da fan. Klarar inte. Nej. Så du sa att du är ett stiligt gäng. Ja, jag är rätt stilig men jag vet inte om jag skulle säga detsamma. Du. Ja, var fick du luft ifrån? Du kommer snart inte ha någon luft vill jag få byggt. Jaha, du tycker det? Han ställer sig upp emot dig och han försöker sätta pannan emot dig. Så. Jaha. Ska vi ha handgemäng kanske? Dvärga skum. Nej, vi behöver inte ha någonting alls. Vi kan bara gå nu. Jag tar tag i Fnöskis och börjar liksom dra med honom bort från... Ja, och Kvassimund drar tillbaka. Ja, Butter. Ta det och sansa dig. Vi behöver inte skapa mer än vad redan är. Nej, men om vi skulle ta och släppa den här stackars mannen loss, fri, backa några steg och bara gå, för vi var ju på väg någonstans, eller hur? Kiala börjar backa, men hon viskar i den här lille mannens öra. Vad är det du pratar om? Vi vill bara hjälpa. Jag vänder mig och viskar till Brine. Är hon alltid så här taktlös, eller? Tyvärr, ja. Så ni ber... Du hörde att jag viskade till honom. En gång till, säg det. Vad är det du pratar om? Vi vill bara hjälpa. Slutet är nära! Vill du att jag släpper dig? Ja! Och precis innan du släpper han så... försöker han slå en armbåge i huvudet, men du känner bara doing. Släpp mig! Nej, hon släpper honom. Ja, och han springer. Ja, Kvassimund, det här har varit väldigt spännande och något spänt kanske.
Vi ska inte vara i er väg om det är någonting som ni inte... Ja, vi tänker nog ge oss vidare, eller hur? Ja, jag vänder mig om och börjar gå. Jag kommer hålla ett öga på er. Och inte bara jag. Och när han säger det så kliver de liksom bakom hans axel, flera personer som är i det här gänget och tittar ner på er. Och vi kommer hålla ögonen på er, ni är så... Jag är på väg bort, men får ett infall och bara... Liana? Leonora. Ja. Känner du henne? Jag känner och känner. Man känner många här i byn. Och hur vet du vem det här är? Vart har du fått namnet ifrån? Jag tittar på de andra, försöker få en nick eller skak på huvudet eller någonting. Vi blev ombedda av mäster Väderman att hitta henne. Och han börjar bli mer intresserad av det. Mäster Väderman? Ja, hur mår den stackar? Inte så bra. Jaha. Han är död. Och det blir en liten tyst paus. Han säger, död? Ja. Han var inte mycket att ha i alla fall. Men jag beklagar att han är död. Jag tycker ni verkligen ska hålla er borta ifrån oss. Och vi håller oss borta från er. Om ni försöker söka upp Leonora. Då ger jag er lycka till. Tack snälla. Och han försätter dig i att utifrån ditt tillstånd så blir du du hyperventilerar något enormt och blir jätterädd. Yes. Vänder mig om så fort jag kan och drar upp huvan över axeln och bara börjar gå. Just mot sporten. Kvassimund tittar på dig och säger ja, ni kanske borde följa med er kompis. Han gjorde ett bra val. Jag går snabbt efter Thane och sätter en hand på hans axel och sätter en hand på min minnesak. Jag har tagit fram en liten ring med en rubin på som jag tummar på också på vägen vägen bort. Kiala tar Bryne och sätter på sina axlar och går upp mot Thane och ut genom porten. Ja, jag följer efter de andra och ger upp mina försök att skärma. Ni går definitivt där bort och ni känner ändå en liten lättnad efter ni har försökt röra er bort från dessa illaluktande och väldigt aggressiva grupp av män. Och Anka. Vart tänker ni att ni rör er bort? Har ni någon idé? Ska vi få fram kartan kanske? Det var ju där vi skulle det här med järn. Vi vill väl till sumpmarken utanför järnskogen. Så där fanns en öppning. Ni vill är ju att ni vill ju röra er hit bort. Och det tar en dags inte en dag kanske, men det tar en halv dags gåtid att röra sig dit. All right. Så under den här stunden så har ni fri möjlighet till att återhämta, eller om det är så att ni vill ha ett samtal mellan varandra, eller om ni vill upptäcka någonting. Men som sagt, ni rör er i alla fall utifrån den norra porten och rör er upp i bara ett fält med, tänk er Sagan om ringen när det bara är liksom ett öppet fält. Och ni rör er i alla fall hälften av den halva dagen, om ni har rört er, som ni har rört er nu, så ser ni i alla fall i horisonten den här
sunkmarken här som är stora liksom sten eller torn liksom som rör sig uppåt. Och ekorren kliver fram, Knut kliver fram. Ja, vart är vi på väg nu? Ja, förlåt, vad hette stället? Riddersrös. Vi är på väg till Riddersrös för att hitta ytterligare en av de här bitarna till rustningen. Ska ni ner i Riddersrös? Vet du någonting om Riddersrös? Oh ja, det är en farlig plats. Och det är en plats för besök av många svartalver. Jag förstår. Vill du stanna här i gläntan så kan vi hämta upp dig efteråt. Jag vill inte vara ensam. Kom med mig då. Kan du slå ett tillslag för med nackdel på grund av ditt tillstånd? Både under 12. Tillståndet är borta. Ja, det är borta. Du använder den. Yes, okej. Okay. Yes. Men det, då blir det slår för icke nackdel. Bara en tärning. Yes. Men han hade nackdel innan. Ja, men det beror på alltså första gången du gör det och sen så blir det bättre och bättre. All right, all right. Jag hade fördel första gången. Ja, det var så. Nej, jag hade nackdel. Nej, nackdel. Nackdel. Du hade helt rätt. Sorry. 12 och jag behöver 12. Hej! Du kan skriva ner Knut som en kompanjon och det kan du antingen skriva ner i boken eller i ditt rollformulär någonstans. Jag skriver ner honom. Och Knut är en liten ekorre och du ska få lite stats. Nej, vad roligt. Är det sant? Gud vad roligt. Vad glad jag blir. Nu ska vi se vart vi hittar dessa roliga varelser. Jag tror det kanske ligger i så då kommer vi ta ska vi se, inte där utan det är här va. Här, ja, precis. Då skulle vi kunna göra det som en liten jag vänder på mitt karaktär. Jag börjar tänka så här. Katt stats. Så du kan ha, han har förflyttning som 12. Ja. Yeah. Och han har 4 liv. Ja. Yeah. Och den kan göra i attack så kan du göra ett bett attack. Mm. Färdighetsvärde 8. Och då slår du för det. Mm. Och har skada en T3. Och då slår du en T6. Och så tar du upp till... nu ska vi se... Då tar du upp till 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, precis. Och då är det 3 ju högst och 6 är ju högst. Ja, fast det är ju 3 skada. Nu ska vi se. Färdighetsvärde 8 mot bara på en 8 eller mot... Ja, för att kunna göra skadan så är det... Alltså attacken, då måste du slå under 8 då. Ja. Den har färdigheter som smyga. 16 har den i smyga. Yeah. Wow! Den har undvika 14 och upptäcka fara 12. Yeah. Och då fungerar det som så, om du skulle vilja nu ska vi se, för att göra det bäst att jag tror att jag rollspelar den, men jag vill att du har ner det där så att du vet. Så att när det till exempel är attacker eller sånt så rullar jag för det combat och jag rollspelar det den gör. Yeah. Men om du vill att den ska göra någonting, då är det ju självklart att du kan prata med den. Och du behöver aldrig slå för bestiologi för att prata med Knut. Strålande. Kan han hjälpa till med andra saker eller är det bara i strid han... Den kan hjälpa till med beroende på vad det är för situation. Ja. Vi får flera till, är ganska bra. Men det är Knut. Hej Knut! Välkommen till Knut. Gruppen! Och då kan jag säga att om inte annat nämns så simultan tolkar jag Knut. Ja, så att det är bara att... Ja, precis. Vi vet vad han säger. Mm. Och ni kan prata genom mig med honom. Right. Om inte annat nämns. Härligt. Då ska vi se. Knut, vad glad jag blir. Ja. Gulle. Så det händer i det här. Och han blir jättemer bekväm runt om dig och vill fortfarande stanna kvar. Ursäkta. Nu kommer du. Oj. Gud. Det blir så till mig så jag behöver få lite luft. Men ni fortsätter röra er. Mm. Är det någonting som ni skulle vilja få tid till innan vi möter till platsen? Nej. Nej, här faktiskt. Nej, jag har ingen jag vill prata med nu. Nej. Går nog egentligen mest för mig själv längst bak. Mm. Längs med när ni går i den här stora och öppna fälten så kan ni se i vissa grot,
gropar som har gjorts ut så ligger det kvarlevor från döda svartalver och deras vapen och kläder och rustningar. Och ni känner att ni kan nog förvänta er vad ni ska stöta på längre upp på den här platsen. Och ni tar er upp in emot den här första platsen. Och det ni ser när ni väl kommer upp där är olika stenrös typ som står upp ganska högt upp. Det finns också så här små kullar där man kan se att folk har bott i små hus och döda trädstammar som står fortfarande kvar med inga löv på, det är bara grenar. Och det är ödemark nästan, resterande. Och det är det ni först ser när ni väl kommer fram. Kan jag lota det här svartalverna på specifikt på pengar eller smycken? Ja, det kan du absolut göra. Och det vill jag också göra. Du slå för att finna dolda ting. När ni väl försöker lota. Jag vill också göra det. Jag vill inte göra det, men däremot när jag ser att de andra börjar sprida ut sig så håller jag ett öga på dörren och jag använder fågelsång som ger oss liten bonus på att upptäcka fara härligt. Under tiden. Jag skulle vilja fråga, kan jag hjälpa Brine med hennes slag på finna dolda ting? Ja, ni kan ju luta tillsammans kan ni göra. Ja, precis. Ja. Jag skulle vilja hjälpa dig, Brine, och lota. Ja, Jorna. I utbyte mot att jag får kanske hälften av 50-50. Vet du vad? Bara för att vi hade ett så trevligt samtal där och det här med att hålla saker för sig själv och så. 50-50. Absolut. Vet du vad, Brine? Jag kan också hjälpa dig, men du får ta allt jag hittar. Jag har pengar så det räcker. Ja, det tackar jag för. Det var inte dåligt det. Vilken givmild dvärg du är ändå. Då får du tre fördelar. Eller tre fördelar? Du får ju en för Fnöskis och en för Jorona. Så tre tärningar. Tre tärningar. Oh la la. En till. Jag har en tredje hos Stina. Ja, där. Okej. Vill du säga någonting, Jorona? Nej, när Jorona hör det här så vänder hon sig till Fnöskberga och looks him up and down a little bit. Har jag sagt något fel? Nej, ingenting. Nej. Ingenting alls. Skulle du vilja kanske... Tittar du ner honom liksom? Tittar du bara på honom? Ja, det händer lite saker. Men det behöver vi inte prata mer om. Så, I alla fall. Dags att leta. Okay. Nu ska vi se här. Vad är det jag slår mot? Finna dolda ting. Jag tror det är med jag klarar med 10 va? Precis, jag klarar bara en. Ja, men du har ju fördel så det är ju bra. Du rycker. Precis. Du lutar igenom de flesta av kvareleverna. Någon av de här svarta har liksom ett hugg rakt emellan liksom, magen. Så det är en små öppning. Någon annan har förlorat en hand och någon mer kan man säga ryggraden på. Och du finner lite silver och kopparmynt. Och du finner så mycket som 6 kopparmynt och 1 silvermynt. Och de ser ut så här, för det finns skattkort nämligen som vi kommer att använda oss av här. Och de här då, eller du får, de här kommer stoppas tillbaka i den här högen med skattkort. Men sen när vi väl kanske är i dungeons eller så där så kommer jag ge er skatterna så ni får titta vad det är och sen slå för det. Men just nu, för att det är bara en simpel del, så är det det du hittar. Yes. Jag plockar på mig det här liksom. Jag avancerar kring de här döda svartalverna och även fast jag har sett mycket skit i mina dagar liksom, så är det här ändå också en ganska bizarr situation. Men Brine jobbar väldigt systematiskt liksom, i att plocka på sig grejer ändå, för att hon går in i liksom ett jobb-mode. Kommer tillbaka. Ja, Jorna. Men
Du kan behålla silvermyntet. Är det sant? Absolut. För vet du vad jag tänkte? Att det skulle vara ditt. Bara för den här gången. Och sen så flippar jag myntet till Jorna. Gumman! Jag vet inte mynt också. Tack. Mm. Och jag lägger ner mina mynt i väskan. Jag stoppar inte, men jag vill säga att jag inte tycker det är rätt. Det här är inte våra saker att ta. De döda har ingen användning av det de har kvar här på det materialistiska planet. Men deras kroppar behöver ingen som muddrar dem. Jag tänker inte ta upp det mer än så. Jag vill bara ha det sagt. Tack. Man kan ju muddra på ett respektfullt sätt. Ja, det gjorde hon ju. Ja, hon du vänder ser ju hur jag jobbar försiktigt. Och... titta lite på Kurt. Knut. Titta på Knut. Han tittar tillbaka till dig och så säger så här. Du gör det bra. Du har min support. Knut. Ni har plundrat lite svartalver och rör upp längre in. Mm. Som sagt, det som är förklarar för det är lite små hus som är liksom så här, nästan hobbithus liknande, men det är inte så grönt som det är på Hobbit, utan det är nästan väldigt, väldigt torrt i det här, i den här delen. Och ni kommer fram och ser den första gravkummelsplatsen. Det är liksom ett gravkummel med stenar som de har gjort så här, som går i en slags ring. Och den här ringen är runt om er. Och sen finns det en liten stenplatta i mitten av den här gravkumlet som ser ut att ha någon slags liksom handtag. Jag vill kasta känna magi på platsen. Mm. Bara ingen magisk känsla får du av, känner, men du kan av det så kan du ändå se att det finns tydliga fotspår som går ifrån det här, den här stenplattan. Mm. Mm. Från den? Ja. Mm. Och både från och in liksom. Men det är fotspår som har gått så därifrån. Det verkar inte vara någon typ av magisk fälla. Men det har varit folk här. Vet jag hur nyligen? Ska jag se ungefär hur nyligen de har varit? Du får slå för vildmarksvana i så fall. Mm, absolut. Lyckas. Ja, du kan definitivt se att det här är svartalvsspår och ulvspillning som ligger längs med den här plattan, och du kan se att de har varit här för minst en dag sen. Och du skulle definitivt kunna lista ut att det här var de personerna som ni mötte i Drakmarpasset. Mm-hmm. De har alltså Jag vidarebefordrar. De har alltså tagit sig härifrån, från Riddersrös. Men ingen magi, säger du? Inte vad jag vet. Kiala går fram, tar i handtaget och kollar på de andra för att känna av om detta godkänns. Är det ett lätt handtag? Det är ett lätt handtag. Du rycker nästan lite för hårt. Oh. Håller du kvar i handtaget eller släpper du den? Nej, hon, för att det är en stenplatta så hon ser framför sig att det är lite tungt. Så hon liksom, hon rycker hårt och bara liksom trillar över med den. Typ. Så du rycker upp liksom. Voltar över. Och ni alla rör er emot den här öppningen och tittar ner i det här schaktet. Och där bryter vi för andra episoden och sessionen av Draktjänstens hemlighet. Tune in nästa gång för nästa avsnitt. Då kommer vi få se antagligen och förhoppningsvis hur våra äventyrare hoppar ner i Riddersrös gravkummel för att leta efter den andra delen av den försvunna och hemliga statyettdelen som får dem att röra sig bort till Umdurmans krypta och vidare till nya äventyr. Så tills dess, vi syns! Tack så hemskt mycket för att ni tittat på det här avsnittet av våran rollspelserie Arkaniversum. Vi vill rikta ett stort tack till våra fantastiska sponsorer Fria Ligan och Länsteatern på Gotland. Utan deras hjälp så hade inte den här fantastiska rollspelserien blivit av. Och om ni vill veta mer om dem så finns deras sociala medier länkade i beskrivningen. Och jag vet att du vill se nästa avsnitt, så prenumerera, klicka på ringklockan för att inte missa notisen när vi släpper nästa avsnitt. Tills dess,
Då syns vi då. Hej då!